Hej! Välkommen till Källingby. Jag heter Elisabeth och välkommen in i köket där vi idag ska ta och börja så lite tomater för året. Så häng på! Vi är i slutet av februari och så här års är då jag börjar och så mina tomater som jag ska ha i kallväxthuset. Så vi ska så 6 sorter och det mesta är tomater som jag har till att göra tomatkross och pastasåser, för det är det jag tycker är roligt. Så det kommer bli mest det, men också lite granna tomater som vi kan ha i sallader och sånt och bara äta direkt. Så vi tittar lite på vilka sorter som det ska så. De 2 sorterna som är mina pastasåstomater som jag tänker så är Amish Paste och Canestrino. Båda ger tomater som är 150 till 300 gram stora med tunt skal, mycket fruktkött och inte så mycket frön. Vilket visar sig att jag hade egentligen tänkt att så mycket mer Canestrino i år, men jag har inte så många frön. Jag har missat att ta frön förra året. Så det får bli de som finns i fröväg. Sen kommer jag så Berner Rose. Det var första gången jag odlade den förra året. Det var en väldigt trevlig tomat. Det är en ganska mindre bifftomat. Jättefin och rosa röd färg, köttig tomat. Så den kan man ha både som skiva eller också stoppa i såser. Sen ska jag så en tomat som heter Martina. Martina har jag odlat i alla år som jag har odlat tomat. 25 plus år så har den hängt med. Den är en väldigt trevlig tomat för den är tidig. Det här är också en sort som har potatisblad på sig. Kan funka utomhus också, men jag har mest odlat den i växthus faktiskt. För att den är tidig, för att den är god. Det är inte så jättestora frukter, men trevlig och god. Och pålitlig. Kommer alltid först. Sen ska jag så en liten körsbärstomat. Black cherry. Liten, söt, god. Det här är en typ av sån här som vi har i sallader eller bara äter direkt. Och samma sak med en sort som heter Orange Bourgogne. Som ger lite större än Black Cherry. 3-4 cm stora. Orange gula frukter. Rikgivande, söt och god, och den här har jag också odlat väldigt många år. Har den hängt med. Så då kör vi igång och så lite. Jag brukar alltid grunda med planteringsjord och sen så lägger jag såjord ovanpå. Så toppar vi upp med såjord. Så trycker vi till det lite för att få en jämn såbädd. Ta bort stora bitar. Som jag inte har sållat jorden så kan det finnas lite pinnar och sånt kvar. Så behöver inte vara mer avancerat än så. Tomater är väldigt snälla med att gro. Jag tänker så 2 frön per kruka. Vi börjar med Canestrinon som jag trodde att jag hade mycket mer frön av, men jag hade bara 5. Så vi sår dem, så får jag komma ihåg att ta frön i år.
Sen ska vi ha Amish paste. Då tänkte jag så 20 stycken. Ska vi ha Berner Rose. Vi ska ha 8 stycken av. Ska vi ha 4 stycken Martina. Så jag kom på att jag sa en sak och gjorde en helt annan sak. Jag sa att jag skulle så 20 stycken Amish paste och sen sådde jag bara 10 stycken. Och så när jag började komma ner till de sista krukorna här så var det var väldigt många krukor kvar. Så jag insåg att jag skulle så några fler Amish paste. Så det har jag gjort nu. Nu har jag sått 20 stycken Amish paste. Så nu kan vi så de sista 2 sorterna. Och sista 2 som vi ska så är Black Cherry och Orange Bourgogne. Jag tror att jag eventuellt har någon kvar av de här gamla fröna. Annars så tog jag frön förra året. Fint, och sen en hel drös kvar. Och ett hårstrå. Det är 3 men det får gå. Och satt ihop. Nu ska vi bara täcka över med såjord. Jag släpper ett tunt lager över. Så att de blir täckta. Sådär, jag gillar att vattna mina sådder underifrån. Så jag kommer ställa dem på en liten bricka. Jag tänkte också passa på att skåla om mina paprikor som jag sådde tillsammans med löken i januari. Mina snackpaprikor, Snacking Orange. Ska få lite större krukor. Jättefina med rötter. Plump. Då ska vi ta och vattna på allting.
Och det här som jag använder som brickor, det är bara gamla ugnsplåtar från spisar som vi inte har längre. Funkar jättebra att använda som brickor att odla i. Nu kommer mina sådder få stå här på bänken i rumstemperatur. Tomater gror väldigt fort. Så fort de har börjat gro så kommer jag att flytta in dem under lampor så att de snabbt får ljus på sig. Och sen när de har växt på sig ett litet tag så ska vi ta och skola om dem till egna krukor. Men tack för att ni ville hänga med i den här videon, så syns vi i nästa. Hej så länge!